Jag önskar alla en trevlig Halloween. Och just nu sitter jag här och tittar på Idol med min kattlig. Min lilla katt. Ja. Och sitter med en kopp kaffe här. I näven. Regnigt och... Nej, det är inte regnigt, men uppehållsvärd och grått och trist är det. Så man får sitta på något trevligt ändå. Ja. Tänkte testa detta här på den andra videon som jag spelar in. Vill inte fungera som den ska. Och det är ju barnvänligt jag sänder. Så vi får se. De känner mig tillräckligt, de fattar. Så nu ska jag testa se om denna fungerar. Tack för mig.